Ja, då ska vi ha lite dans här på morgonkvisten. Och jag säger, får jag lov, min sköna? Nej, tack. Det ska handla om modern dans. Och återigen säger vi välkommen till Sonja Sliwinski. Numera ägnar hon sig åt improvisation och den här gången med en danspartner. Mm. Dans där det händer i stunden. Precis. Ser ni ner. Sonja Sliwinski med partner. Jag tror vi hinner inte mycket mer. Nej, den här morgonen. Kul att ha er där och kul att ha Sonja. Absolut.